Idag tänkte jag spela in en väldigt efterlängtad video. Det är min Victoria's Secret Collection Updated. Jag har på senaste tiden köpt ganska många nya Victoria's Secret. Dumt av mig egentligen, för att nu är det nästan extremt många. Men jag kan inte hjälpa det, liksom besatta av dem. Som sagt, så jag delar alla de här med min lilla syster. Det är liksom ingen idé att vi har två likadana när vi båda tycker om dem liksom. Så det är så vi kör, och nu så tänkte jag börja sätta igång och visa dem. Det jag tänkte visa, det är liksom mina body mist, body lotion, hand and body cream, body wash och EDT, alltså parfymerna. Bara från liksom deras Victoria's Secret, alltså den kollektionen som alla är så kända till. Inte parfymer, trosor eller bikinis eller någonting sånt, utan bara liksom deras sudvårdssaker. Så nu sätter vi igång. Tänkte börja med att visa bara lite hur jag förvarar mina Victoria's Secret. Jag har dem på två hyllor. Där står nästan alla mina produkter uppradade. Grejen är att jag och min syster delar, så att vi, det är ungefär det här gånger två. Nästan i alla fall. Och vi gör så att vi byter de som vi har inne på rummet ungefär kanske en gång i månaden. Bara så att vi får, ja, vi delar ut salt på dem. Men så har jag det i min lilla hylla. Sen så förvarar jag också några, ja, endast två produkter på min lilla bricka med rosor. Tänkte börja med en av mina favoritdofter. Kan vi säga först i Body Mist. Det här är Pure Daydream. Den luktar Pearl Orchid and Pink Currant. Den här, det är en av mina absolut favoriter. Jag tyckte den luktade svingott. Tycker, inte tyckte. Den luktar, jag skulle säga att den luktar fruktigt. Väldigt, alltså sött, fruktigt och fräsch skulle jag beskriva den som. Lite blommig också. Det, alltså det jag tycker om med den här är att den är liksom en blandning av allting. Så därför tror jag att den här passar ganska många. Och därför tror jag inte att man blir så liksom lika less på den här så snabbt. Men det syns att jag tycker om den, för jag har den i Body Mist. Jag har den i Body Lotion. Och jag har den även i EDT. Det här är min enda liksom parfym från Victoria's Secret, alltså i sån här format. Men det här är verkligen en av mina favoritdofter. Luktar verkligen jättegott. Så det här är ett tips. Kan jag rekommendera till alla. Jag tror den passar liksom oavsett vilken ålder man har. Nummer två är en väldigt ny doft. Min lilla syster fick det av mig när hon fyllde år bland annat. Vilket var nyligen. Det är Aqua Kiss. Det här luktar verkligen jättefräscht. Den doftar av Rain Kissed Freesia in Daisy. Så den här luktar väl lite fräscht, lite blommigt. Jag ska säga väldigt fräsch doft. En sån här doft som man gärna vill typ ta på sig när man har nyduschat. Jag förstår nu varför så många tycker om den här, för att den luktar jättegott kan jag säga. Och den skiljer sig lite från de andra som är sötfruktiga, om man säger så. Den här är lite mer, ja, men fräsch och lite söt. Så vi har den i Body Mist och i Ultra Moisturizing Hand and Body Cream. Och jag kan också bara säga, den här är jättefruktande. Deras såna här krämer, de är lite tjockare i konsistensen. Men den luktar verkligen jättegott. Sen en annan doft som vi har. Det är Mango Temptation. Den här luktar Mango Nectar and Hibiscus. Den här är extremt söt och fruktig. Väldigt söt. Den luktar verkligen typ godis. Fruktgodis typ. Den är ganska
tropisk. Mest bara för att när jag tänker liksom på mango så tänker jag typ på utlandet. Den här tror jag att rätt så många skulle tycka om. Men jag tror vissa skulle kunna uppfatta den här som lite för söt nästan. Det är en väldigt ungdomlig doft skulle jag säga. Men jag tycker den är jättegott. Jag har den också i Ultra Moisturizing. Ultra Moisturizing Hand and Body Cream. Så de har jag. Men väldigt söt doft. Sen så har jag en annan. Det här var faktiskt min första. Det är Coconut Passion. Den luktar vanilla and coconut. Den här luktar inte kokos. Det kan jag inte påstå. Väldigt, väldigt, väldigt lite i så fall. Den luktar mer vanilj. Men inte liksom... inte liksom sockerkaksvanilj om ni förstår. Inte så här söt-söt utan mer... Alltså lite starkare skulle jag nog förklara den. Den luktar väldigt, väldigt gott. Men som sagt, inte så jättemycket kokos om ni liksom förväntar det. Det låter ju som att den luktar kokos på namnet. Men alltså vissa säger att, att de tycker att den luktar kokos. Men personligen nej, jag tycker att den luktar vanilj. Men den luktar jättegott och därför har jag den också i hand and body cream. Så de tycker den här är så fin också. Det var den. Sen till en av de mest populära. Det är Pure Seduction. Den här luktar Red Plum and Freesia. Och den här luktar också väldigt sött och fruktigt. Den luktar... Det är lite, alltså lite varmare doft kanske. Men väldigt fruktigt. Den luktar... Jag skulle säga att den luktar lite körsbär. Också lite godisaktigt. Men den här är inte lika söt som My Good Temptation. Utan den är alltså lite mer fruktig kanske. Den luktar jättegott. Och jag har den också i body lotion. Så de två... Sen så har jag Endless Love. Det här är Apple Blossom. Apple Blossom and Ylang Ylang. Jag vet fortfarande inte hur man säger. Om man säger Ylang Ylang eller... Oh. Den här luktar... Den här ska jag direkt säga att den här är inte riktigt lika flickig som de andra. Det här är lite mer typ modare doft. Den luktar lite mer som typ tvål eller schampo. Väldigt fräsch. Man känner lite äpple i den. Personligen inte en av mina favoriter. Men jag tycker mest om liksom fruktiga och sötta dofter så att det är nog förklaring varför. Men vi har den också i body lotion. De har vi. Och sen så har vi också Secret Craving. Den här doftar Blackcurrant and Vanilla Absolute. Som ni ser, det här är den jag använt mest av alla. Fast den inte använt mycket skulle jag påstå. Alltså det har inte märkt så jävla mycket. Det här använde jag under hela min nollning. Så därför tänker jag bara på det när jag luktar på den. Men den här luktar bärigt. Sött med lite så här starkare doft. Den kan lukta liksom lite för starkt i början när man sprutar. Däremot när den väl sätter sig på huden så tycker jag den luktar jättegott. Den luktar lite vanilj. Lite vanilj och bäraktigt. Jag får vara framåt som minne nu istället. Den luktar jättegott också. Däremot så har jag... På grund av att jag använder den så himla mycket så jag blivit lite smålös på den. Det är många förresten som tycker att den luktar kanelbulle. Min mamma skulle... När jag har på mig den så säger hon att det är typ så en orientalisk doft. Förstår inte riktigt det. Men
Jag tycker den är jättegott. Lite bärigt, lite varmt, lite starkt, lite vanilj. Jag har den också i hand and body cream. Så. Sen så har vi Sheer Love. Den här luktar White Cotton and Pink Lily. Den här luktar jättefräscht. Fräscht. Det är en väldigt blommig doft. Blommig och fräsch. Väldigt, alltså jag skulle säga att den här passar både typ alltså mindre yngre personer och äldre personer. Den är ganska feminin men samtidigt lite flickig om man ska säga så. Men tycker ni om blommor? Det är en rosa doft kan jag säga. Väldigt blommig och fräsch ska jag säga att den är. Sen så har vi också matchande body lotion till. Sen så har vi Such a Flirt. Det var den här som fick mig liksom att typ börja älska för att min kusin hade den här. Den luktar starfruit and white orchid. Och den här luktar, ska jag vilja säga, en blandning av typ fräscht och lite fruktigt. Den luktar jättegott. Men jag vet inte hur jag ska beskriva den här. Den luktar väldigt gott i alla fall. Lite ganska stark doft. Men väldigt, väldigt god. Vi har också matchande body lotion till den. Köpte jag när jag skrev till Rodos. Sen en annan. Det här är en av mina favoriter. Det är Hello Darling och den luktar White Nectarine and Peony. Den luktar sött. Jag skulle nästan säga lite fruktigt. Lite nästan så här melonaktigt blandat med vanilj. Om det förklarar någonting. Jag tänker jättemycket på Thailand när jag köpte den här, eller när jag luktade på den, för att det var där jag köpte den och typ jag använde den jättemycket. Men den luktar väldigt, väldigt gott. Lite nektarin kanske den också doftar. Men jag skulle nog säga melon, vanilj, pigelinaktigt. Och sen så har jag också matchande body lotion och den har jag använt jättemycket, för dit nere är jag nu. Jag vill egentligen inte att det ska ta slut för jag tycker om den så mycket. Men den luktar verkligen jättegott den här. Väldigt söt doft. Sen så har jag Secret Crush. Det här är en av deras classics. Den här luktar Peony and Peach Blossom. Om jag ska vara ärlig, jag känner inte Peach Blossom alls. Det jag känner är en väldigt blommig doft. Om man tänker typ lite rosaktigt skulle jag säga. Väldigt, väldigt blommig. Jag tycker om mer söta och fruktiga dofter. Därför är den här inte en favorit. Jag tycker att den luktar väldigt gott och så. Men jag är inte den typen som har blommiga parfymer. Och jag tycker också att den här påminner ganska mycket om Sheer Love. I alla fall först när man bara sprutar den. Sen är den här är lite mer blommig och den andra är lite mer fresh. Fresh. Fresh hade jag tänkt säga. Men vi har också hand and body cream till den där. Och det här är utan tvekan den finaste förpackningen jag har sett. Ja. Älskar färgkombinationen. Så, och sen så har vi den typ mest populära av dem alla, Love Spell. Den här luktar Cherry Blossom and Peach. Och den här luktar otroligt mycket persika. Den här är extremt fruktig skulle jag säga. Väldigt, väldigt fruktig doft. Som kan vara lite på gränsen ibland. Jag har inte använt den så jättemycket, mest bara för att den kan bli
liksom för mycket, att man nästan mår illa bara för att den luktar så starkt. Men doften i sig tycker jag jättemycket om, den är fruktig. Däremot tycker jag faktiskt om den mer i body lotion. Det här är hand and body cream. Och jag tycker på något sätt så är den mildare. Jag tycker att den funkar bättre när man har den i liksom krämform, skulle jag säga. Den, jag vet inte, jag tycker bättre om den i lotion. Och det luktar väldigt mycket av lotion, så jag skulle kanske inte, alltså tro på med den här då, som är väldigt stark ovanpå. Men den luktar väldigt gott. Det luktar persika om den. Om ni har luktat på typ Body Shops peach hudkräm, om man ska säga deras soft peach, så luktar den här ganska lite i alla fall, inte riktigt. Men om ni tycker om den, så tror jag att ni tycker om den här också. Men jag rekommenderar att köpa lotion. Sen den sista som jag har liksom i par, om man ska säga, det är Midnight There. Den luktar raspberry and sandalwood, och det här är en av mina favoriter. Den här är en väldigt varm doft, lite bärig, väldigt söt. Den luktar så himla gott. I början tyckte jag typ inte om den fullt lika mycket som jag gör nu. Men jag har väl typ lite växt på den, om man ska säga. Växt att tycka om den. Den luktar jättegott, och den. Sen har jag också lotion, och den har jag använt hit ner. Så jag har verkligen använt den här mycket. Jag tycker om den jättemycket, för jag tycker den luktar svingott. Men lite bärigt, lite varm, lite söt doft, skulle jag förklara det som. Inte lika fräsch som de andra, utan mer bärig och söt. Sen kommer vi till de som vi liksom bara har, vi har inte matchande, eller vad ska jag säga. Först så har vi Hand and Body Cream i Sweet Daydream. Den här luktar apple and raspberry. Om jag ska vara ärlig, jag känner inte raspberry i den här. Jag känner mest äpple. Det är så himla svårt att lukta i den här också. Man måste nästan smörja in sig. Äpple skulle jag säga. Lite så här tvålaktigt nästan. Så jag vet inte om jag skulle vilja ha den här i body mist kanske. Men jag känner definitivt ingen hallon alls, utan mer äpple. Så tycker ni om äppeldoft? Det luktar typ konstgjorda äpplen. Alltså konstgjord äppeldoft. Så ja, jag vet inte. Inte en av mina favoriter direkt. Sen så har vi Simply Breathless. Den här doftar freesia and mandarin. Den här luktar citrus. Jätte fräscht. Gud, jag har glömt bort nästan hur, eller hur gott den här doftar. Alltså lite så här, ja, med citrusaktigt. Väldigt fräsch, men samtidigt lite söt nästan. Jag tror det är freesia som gör det lite söt. Jättegott. Jag vet faktiskt inte varför jag inte har använt den här mer än vad jag har gjort. För den luktar verkligen jättegott. Och ja, det ser ju inte alltså så himla god ut, skulle jag säga. Men den luktar väldigt, väldigt gott. Så den. Sen så har jag en som är relativt ny. Det är Sensual Blush. Och den här doftar Pink Lotus and Sultry Woods. Och den här är jättegod. Det här är en varm doft. Ganska söt. Jag skulle inte säga att den är direkt blommig av sig, utan mer söt och varm skulle jag beskriva den som. Lite som, alltså nästan lite godisaktig, fast
Ja. Den luktar jättegott och den hade jag gärna vilja ha i Body Mist också. Men jag ska inte köpa det för jag måste hejda mig. Men den luktar verkligen jättegott och det här är typ... Men jag tror att det är en ganska bra höstdoft. Den är så här, den är mysig. Den luktar jättegott. Så den är faktiskt ett tips. Sen så har jag True Escape. Den här doftar Solar Jasmine and Pomelo. Den här luktar väldigt, väldigt fräscht. Det är en liten kvinnligare doft. Den är inte lika söt och fruktig. Det är lite så citrus. Väldigt fräscht. Jag skulle kunna tänka mig att ha det här som rumstoft nästan. Men om man vill ha lite så här citrusdoft så skulle jag istället rekommendera Simply Breathless. Bara för jag tycker den luktar godare. Men den luktar väldigt, väldigt fräsch den här. Så den har fått sig en liten turn. Men det gör ingenting. Men det var den. Sen så har vi Passionate Kisses. Det här var min lillasysters första. Den här luktar cherry and vanilla. Och den här luktar godis. Väldigt, väldigt sött. Det är någonting, alltså den doftar just i början. Men det var, den luktar lite pulverigt. Om man kan säga så. Lite som lite starkt nästan. Men skulle jag förklara den doften, då skulle jag säga, tänk på typ godis med körsbärssmak. Typ de här antingen typ klubbor från Chupa Chups i körsbärssmak, eller typ de här körsbärna i gelé. Den här luktar väldigt lit som de smakar typ. Liksom konstgjort körsbär. Och väldigt sött. Det luktar lite vanilj också. Men den luktar faktiskt jättegott. Men jag har faktiskt inte använt den här så mycket. Kanske inte så jättestort fan egentligen av körsbärsdoften. Sen så har vi Enchanted Apple. Och den här luktar Red Apple and Watery Hyacinth. Den här luktar också äpple. Jag skulle säga att de här är, alltså de är lika, men ändå inte lika. För den här luktar lite annorlunda. Den luktar mer doftljus typ. Och lite... Så svårt att... Den luktar ljusare äpple och den luktar mörkare ifall det makes sense på något sätt. Men den här luktar mer äpple. Alltså inte riktigt äpple som man äter, utan mer äppeldoften, aromen när man ska kalla det. Det är därför jag tror jag tänker på doftljus, för att vi har haft mycket liksom äppeldoftljus. Men den luktar gott och så. Alltså som lotion och duschtvål hade jag lätt kunnat tänka mig. Jag vet inte om jag skulle vilja ha den så kanske som body mist, jag vet inte. Men den luktar faktiskt jättegott. Sen så har vi Luscious Kisses. Det här är en body mist. Och den här doftar coconut and passion flower. Den här luktar kokos. För er som liksom vill ha en kokosdoft, då är det här ett tips. Jag vet inte riktigt om den går att få tag på någon liksom svensk sida. Jag vet att den går att få tag på typ eBay. Men jag vet inte annars. Vi köpte den här på Nordic Feel, men det var jättelänge sedan, så att den har nog tagit slut. Men den luktar verkligen tropiskt den här. En blandning mellan kokos. Man känner definitivt kokos i den här, till skillnad från coconut passion. Kokos och lite så här fruktigt. Den luktar jättegott. Väldigt somrigt. Och tropiskt skulle jag förklara den här som. Med kokossoft och tipsar jag om den här. Sen så har vi Romantic Wish. Den här är ganska ny. Jag har inte hunnit använda den så mycket.
Den doftar freesia and cucumber blossom. Den luktar faktiskt gurka, det är det som är sjuka. Gurka och lite blommigt kanske, ska jag förklara det som. Jag vet faktiskt inte vad jag tycker om den här doften, men jag tycker om den så mycket. Jag är glad att jag köpte den i lotion och inte i mist, för att det är betydligt lättare att använda upp de här, för det känns slöseri liksom att man har köpt den och inte använder den alls och liksom slänger den. Det känns jätteonödigt. Den luktar fräsch, alltså den luktar gurka och lite blommigt. Vissa har typ problem med gurkdoften, jag är väl sådär med den. Sen så har vi en av mina favoriter, mest bara för att den är så användbar. Det är Vanilla Lace. Den doftar vanilla and musk. Och den här luktar vanilj. Väldigt söt vanilj. Mer lite så här karamell. Karamell och väldigt söt och varm doft skulle jag förklara som. Och det jag tycker är så bra med den här, det är att man kan använda den här under ganska många. Jag kan släppa kombinera med en annan för att få en lite mer söt doft. Och jag har verkligen älskat att kombinera den här med Midnight Dare. Jag måste bara kolla så att det var rätt. Men i alla fall, den här luktar verkligen jättegott. Den luktar gott för liksom sig själv också. Men också väldigt god med andra. Därför tycker jag om den här så himla mycket. Sen så har jag en tvål, en body wash, och det här är i Lashes Crush i serien Sparkling Citrus, och den här luktar tangerine and passion flower, och den här luktar jättet fräsch. Den är min favorita tvål just nu, superduper fräsch. Jag hade faktiskt kunnat tänka mig att ha den här i body mist också, men jag tycker att den passar perfekt som tvål bara för att den är så himla fräsch. Och man känner sig verkligen ren och fräsch när man kliver ut i duschen. För grejen är, de här dofterna, de sitter typ kvar ändå på huden. Body wash. Så, och det är liksom inte bara att det doftar med att man drar in sig i duschen. Men jättegod doft. Superfräsch, lite citrusaktig. Så den har jag blivit beroende av. Och det är liksom en sån här lyxtvål, som man kan säga. Det här är 250 ml. Men om man jämför med vad typ så här en vanlig tvål kostar, så är det lite prisskillnad. Så jag brukar ha med den här till gymmet. Eller typ om jag ska bada eller någonting, bara för att det är fräscht. Sen så har jag faktiskt en till body wash. Jag har två stycken totalt. Det här är Strawberries and Champagne. Det här luktar Wild Strawberries and Champagne. Man känner verkligen champagne-doften. Och jag tycker att den här doften passar som tvål, men jag tror inte jag skulle vilja ha den i body mist. Det ger liksom en lyxig känsla. Jag känner inte så jättemycket jordgubb, mest champagne. Men någon lite söt doft. Men det funkar bra som tvål, alltså jag tycker om doften då. Speciellt när jag badar brukar jag ha den här. Liksom hela rummet fylls typ av den här doften. Och det luktar faktiskt lite lyx. Om man kan beskriva det så. Men det är lite mer kanske mognare doft skulle jag säga. Inte alls tycker om champagne-doften. Sen så har jag den här. Det här är Forever Blushing. Och den här doftar, står inte på baksidan, det doftar Pear Blossom and Sheer Lily. Den här luktar faktiskt jättegott. Den luktar blommigt ska jag säga. Den luktar inte lika liksom så här fruktigt och sött. Väldigt fräscht, lite blommigt. Så ungefär skulle jag beskriva den. Och jag tycker den passar jättebra på lotion bara för att
Det är en alltså ganska fräsch och mild doft. Så den är faktiskt väldigt, den har jag hunnit använda en del. Sen så har vi den sista produkten. Nej, den näst sista, för jag har en sak till som är i byrån. Det här är Sultry Nights. Den här doftar White Amber and Acai Blossom. Den här doftar jättefräscht. Definitivt en liksom fräsch doft. Och det är så himla svårt att beskriva den doften, för den är så speciell också. Fräsch, lite söt. Inte så himla blommig ändå. Mer bara liksom en fräsch doft. Alltså jag vet inte hur man skulle skriva den här. Den luktar jättegott tycker jag. Superfräscht. Och då får man tänka att jag faller mest för söta och fruktiga dofter som jag sagt. Men ändå, jag tycker den är jättegott. Den doftar jättegott. Inte att den är jättegott. Men den här vet jag inte heller hur man får tag på den längre. Norifil hade den förut. Och det sjuka är att jag inte har läst någonstans om den här. Jag har inte hittat några slags reviews eller att den ens har existerat. Så jag fattar inte riktigt. Men så ser den ut i alla fall. Och flaskan är jättefin. Och nu till den sista saken. Så, den sista saken, det är också en hand and body cream. Det är Sheer Love Forbidden. Och den här luktar dark violet and pink currant. Och det är sjukt, alltså jag tycker den... när jag läste på beskrivningen så tyckte jag bara, åh gud vad gott den är. Alltså den verkar ju dofta hur gott som helst. Men, nu när jag fick den, alltså jag blev jättebesviken faktiskt. Den luktar lite... surt, alltså... inte surt, syrligt. Den luktar... inte gott alls. Jag vet inte vad, om det är typ dark violet, alltså just kombinationen, det blir något fel eller någonting i alla fall. Den luktar... så den här kommer jag inte använda. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra av den. Däremot så är den fin i alla fall. Så om inte får jag väl ha den som prydnad eller någonting. Men den här rekommenderar jag inte. Den här tycker jag inte alls luktar gott. Alltså det är som att den inte blivit dålig eller någonting. Det här var alltså då alla våra body mist. Jag och min lillasyster delar alltså på dem. Tänkte bara liksom snabbt slänga in en liten review vad jag tycker om liksom var... liksom vad jag tycker om alltså själva body mist. Inte speciella dofter utan liksom vad jag tycker om dem. Liksom det skiljer sig alltid mellan olika hur länge de håller på kroppen. De liksom, alltså vissa håller längre än andra. Det beror helt på. Alltså är de starkare så håller de längre och så vidare. Jag har märkt att Pure Seduction, Vanilla Lace, Midnight Dare och Mango Temptation och Coconut Passion faktiskt. Typ de håller sig väldigt, väldigt länge på huden. Vissa kan liksom tina bort lite snabbare, vilket inte gör någonting för min skull. Jag känner bara, men då får man väl applicera nytt då. Ta några nya sprut. Men, ja. Jag tycker väldigt mycket om konceptet, bara för att det är liksom en lättare form av parfym. Så man kan spruta lite överallt, inte liksom bara hals och handled. Spruta lite här och var, och jag tycker det är väldigt skönt att spruta ta liksom några sprut efter man duschat, så känner man sig extra fräsch. Sen lotionen. De tycker jag tycker att de återfuktar väldigt bra. Jag har använt dem här jättemycket och tycker de fungerar jättebra. Sen så luktar de otroligt gott också.
Liksom har jag smugit in mig med någon och så sover jag. Då känner jag att mitt täcke och hela mitt rum luktar av samma doft då. Men jag tycker att de funkar jättebra smörjning, men jag tycker att de återfuktar väldigt bra. Ja. Men egentligen de som jag tycker återfuktar bäst är Hand & Body Cream. Ska visa, om ni jämför nu. Den här formulan är ganska fast. Som ni ser så rinner den inte eller något. Skulle man där jämföra då med... Alltså det är jättesvårt att se, men... Man ser att den ena är helt klart mer rinnig. Den här är lite mer fast och den är lite mer rinnig. Vad man ser här. Ja, det är kanske svårt att visa, men den ena är betydligt mer fast än vad själva liksom body lotion är. Så liksom speciellt typ för armbågar, händer, fötter, knän, alltså för sådana torra ställen som ofta blir väldigt torra, då skulle jag verkligen rekommendera Hand & Body Cream istället för den andra. Men är det typ så här, men vad ska smörja in magen eller ryggen eller någonting, ja men då tycker jag sån här. Men jag tycker att de är väldigt bra, de är lite tjockare. Speciellt på vintern för att man blir så himla torr. Speciellt jag blir jättetorr om mina ben. Väldigt torr om mina händer också. Mest för att jag måste tvätta dem så ofta inom jobbet. Så ja, man blir väldigt, väldigt torr. Så de här är räddaren i nöden. Sen så parfymerna. Jag har bara en. Och de här, de håller längre. Helt klart. Speciellt om jag nu skulle använda både body lotion, den här och body mist. Då håller den verkligen. Men jag skulle säga att ja, men, det här är ändå typ som en vanlig parfym. Tycker de håller bra. Väldigt, väldigt prisvärda också. Och sen den sista. Det är deras body wash. Jag tycker de här fungerar jättebra. Doften håller sig på huden och de är väldigt liksom, alltså sköna att smörja in sig med, om man säger så, när man står där i duschen. De luktar extremt gott. Alltså jag kan typ sitta och sniffa på den hela dagen. Men de luktar, alltså jag tycker jättemycket om den här formulan och jag kommer nog fortsätta köpa när jag väl använt upp de två jag har. Ja, jag tycker de luktar jättegott och de är liksom en bra produkt. Det enda kan väl vara att de är lite dyra kanske, för att om man tänker, nu har jag ändå använt så mycket av den. Och det har gått ganska snabbt kan jag säga. Det krävs inte många duschar förrän man är liksom... Om man måste säga, det här kanske är... Jag vet inte. Om jag säger ungefär till 4 duschar kanske. Så det kommer ganska snabbt gå neråt. Men ja, jag tycker jättemycket om body wash. Och det var allting som jag hade att säga i den här videon. Jag hoppas att ni tyckte om den. Den har verkligen varit efterfrågad. Och nu har ni fått se lite av min Victoria's Secret-kollektion. I alla fall hudvårdsprodukterna, och jag hoppas att ni tyckte om videon. Ses vi snart igen.